Vi kommer catcha oss själva om vi fortsätter. De är, nu är de här. Jag nöjdar. Nice. En brinner. Nice. Ja. Hon dör, alltså hon är typ död. Ja, hon är broken. Oh shit! Hej, du brände sönder då! Vi ska tillbaka så vi kommer. Nice. Oj! Oh! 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 Det måste ju gå dit! Ah, sh**! Jag gillar. Jag går in här nere och ser dem. Jag ser dem där. Ah, sh**! Nu skott! Nej, fixa! Vi corner. Jag måste hila. De kommer här nu. Japp, battlar. Vi kan inte stå här. Driv med. Jag smakar en liten sån, Okej, kom igen! Jag bröt ena. Oh shit. Jag bröt båda. Båda är bråk här inne. Jag fick ena. Nej, kommer! Den andra skådan kommer nu. Fick du? Ah, ja, det där blir GG. What the fuck? Vad gjorde hon? Nej, den andra står inte alls där. Du kan ta det här. De dubblade upp. Det är bara kär. Oh my god! Oh, fuck!